Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag ska vi äntligen dyka in i det nya släppet ifrån Kaja Cosmetics. Det här är deras front row. Och de har alltså släppt en foundation och en concealer. Och det här betyder alltså att det blir den tredje, tekniskt sett fjärde foundationen Kaja Cosmetics har i sitt sortiment. Vi har ju sedan tidigare It's Iconic, vi har Serum Foundationen och vi har BB-sticket som är mer av en, ja, skitsamma. Det är en typ av foundation. Och utöver det så har vi också, hej då lilla sticket, utöver det också så har vi också en ny concealer. Och vi har ju tidigare en concealer och den heter också It's Iconic. Den släpptes samtidigt som deras första foundation. Och som vanligt när jag testar Kaja Cosmetics så är det en till mig och en till er. Och eftersom jag inte kan beställa och tävla ut ett kit med foundation, så det blir lite svårt, så kommer jag tävla ut 1000 kronor presentkort till två utav er. Så två vinnare den här gången med Kaja. Och alla regler för hur man vinner dessa 1000 kronor presentkort kommer stå nere i min beskrivning om ni är sugna. Och då är alltså tanken att ni kan beställa er egen foundation eller givetvis precis vad ni vill. Och jag skriver det här nedanför. Och nu tycker jag att vi hoppar in i själva videon. Och då ser jag alltså en Luminous Glow concealer och en Airbrush Brush Foundation. Jag har köpt båda helt själv i två stycken olika färger. Jag har 1N, 2N, 2N, 1N. Så att jag har 1N och 2N i båda varianterna. Undrar om mitt lilla stick tog vägen här. Jag är duktig på att slänga bort saker. Idag ska vi alltså testa de här. Jag har också, såg också att de hade en ny blender. Jag tror dock kanske att det här är deras vanliga blender i en ny färg. Så den ska vi definitivt, den känns dock inte som den första. I do not know. Jag får se, jag ska gå blöta den där alldeles strax. Hur som helst så ska vi först fokusera på lilla foundationen. Så här ser den ut, jag har inte så mycket som öppnat plasten på foundationen. Jag tänker att vi gör ett litet wear test idag också. Kanske inte hela dagen, men en 6-7 timmar i alla fall. För att jag ska iväg. Klockan är väldigt tidig här nu. Klockan är ungefär 8 nu när jag börjar spela in den här videon. Och det ska bli spännande att se vad den här kommer att erbjuda under dagen. Nu ska vi se. Så här ser alltså foundationen ut. Och är det första som jag tänker på när jag ser de här är att det känns inte alls Kaja Cosmetics-igt. Allt annat Kaja Cosmetics ser ut så här, ni vet. Glasflaska och lyxig Porsche. Och det här ser inte alls ut det. Jävlar vilket hopp det är mellan 1 och 2 alltså. Vilken tur att jag köpte båda. Jag hade tänkt att bara ta 2N först. Men det var ju tur att jag inte gjorde detta. Så här ser alltså foundationförpackningen ut. Jag tycker att den är helt okej, snygg eller? Och sen har vi då också Front Row Luminous Glow Concealer. Som jag inte heller, alltså man hade kunnat förbereda. Men att börja filma så tidigt. Jag brukar jobba med annat på morgonen, vet ni. Men nu, idag, it's going up. Här har vi alltså 1N och 2N concealer här. Jag vet inte om det kanske är förpackningarna. Och de ser bra mycket ljus, så det här tror jag att jag kommer gilla 2N bättre. Men vi får se, det kanske är förpackningarna som lurar mig. Concealer, burken är otroligt lik de andra och känns lite mer on-brand för Kaja. Och det här kanske är on-brand, jag vet inte vad ni tycker, jag bara tycker att de här, att det är ett litet annat steg i designmässigt. But it's fine. Och så ser alltså de ut då. Jag ska läsa högt för er nu då vad foundationen innebär. Det står att foundationen har en airbrush-effekt. Går att användas både på kroppen och ansiktet. Lätt till medium täckning, enkelt att bygga upp till önskat resultat. Och ger en naturlig finish. Foundation som påstår att ha naturlig finish brukar vara för torra för mig. Med det sagt så älskar jag Serum Foundation, den är jätteglowy. Och It's Iconic är not so glowy. Och jag har givetvis videor på alla dessa produkter sedan tidigare. Jag kommer länka dem nere i min beskrivning också. Men det här är alltså en perfekt foundation för dig som vill ha en lystergivande bas och ett långvarigt resultat. Och jag betalade 345 kronor per färg. Nu ska vi se, och lilla concealern då. 195 kronor, silkeslen flytande formula som ger hög täckning med mycket pigment. Perfekt concealer för dig som vill att det ska sitta länge och ge ett lystergivande resultat. Så är det med det, jag går och blöter min svamp. Sen ska vi smaka på det här. Jag har blött svampen och den blir stor och härlig och ganska mjuk. Men jag måste säga att jag tror att den är hårdare än originalet. Tyvärr så ligger de uppe för att jag har tvättat dem nyligen. Så jag kan inte jämföra, men den här känns inte riktigt likadan som tidigare. But it's pretty, for sure. Originalet är alltså den röda varianten. Nu i bild här också så kommer ni att se en swatch-bild. Och det är alltså, vi börjar med foundationen. Och det är alltså front row. I först 1N och sen 2N. Sedan kommer ni att se It's Iconic i 2N.
Ni kommer att se Dewey Drops i 20W. Ni kommer se BB Stick i 10W. Och sedan här i bild så kommer ni att se de nya concealerna i 1N och 2N. Och sedan kommer ni att se It's Iconic 2N. Om det då hjälper er någonting med färgvalet eller någonting annat liksom. Okidoki, då ska vi se då. Jag börjar med att skaka de här foundationerna. Det står också, jag läser det någonstans, men man hör också den här lilla kulan inuti. Och jag kommer börja med, eftersom inte jag, den där lilla swatchbilden ni såg nyss. Oj. Okej. Väldigt rosa för att vara neutral eller pup. Den där lilla swatchbilden som ni just såg, den har jag filmat efter att jag gjort det här. Oj då. Aj, aj, aj. Okej. Jag vill bara säga det då att den här, utan de andra då, det här är 1N och 2N. 1N är väldigt, väldigt rosa. Så om ni har en neutral underton, antingen får ni köpa den varma. Och hoppas att den inte är, jag har ingen varm så jag kan inte avgöra det. För den här är hela rosa, den här är mer rosa än mina naglar. Inte riktigt, men ni förstår. Och den här är väldigt mörk 2N, vilken tur att jag inte tog bara den. Jag måste bara jämföra. Alltså nu är det här också något väldigt lätttäckande med 20W från Kaja. Alltså Dewy Dropsen, den finns ju bara i varm eller kall och inte neutral, så därför har jag valt den varma. Kolla skillnaden mot den varma, mot den här, så ser ni hur tjukligt rosa den är. Shit, pommes. Vad ska jag göra? Jag får testa lite. Jag börjar med att lägga på den här 1N. Och den här kan jag säga direkt att det här är en ganska dålig neutral underton. I'm sorry. Jag vill inte vara en party pooper i varje jävla video. Jag tycker inte att det är roligt. Lik förbannat så. It's my job. Jag börjar med att ta en liten pensel. Det här är en stippling brush ifrån Flair. Vanligtvis brukar jag ha mina Kaja penslar. Gud vilken lätt teckning. Vanligtvis så brukar jag ha mina Kaja penslar. Men jag har inte. Alltså de hade stått framme i en burk. Så de är helt dammiga. Och jag har inte hunnit tvätta dem eftersom jag har varit iväg och jobbat en vecka. Okej, jag kan definitivt säga att 1N kommer funka på mig av den här enkla anledningen. Den är så lätt täckande. Jag tror, nu går jag över till svampen. Jag tror att det här är inte samma svamp kan jag säga. Eller den känns inte alls likadan som originalsvampen. Jag vet inte om den påstår att den är det, men den heter ju Perfect Blender. Gör inte den röda också det? Åh, jag gillar inte texturen på den här överhuvudtaget. Jag vet inte. Foundationen ser ju, den luktar också, jag tvättade den lite snabbt bara. Den luktar inte så gott heller. Alltså det är inget ovanligt, det blir så efter att det är någonting som har gjorts i en fabrik liksom. Vad tycker ni? Det här är alltså ett litet tunt lager. Som jag säger, inte speciellt lystrig på mig. Den lystern som skiner igenom är hudkrämen som jag la precis innan foundationen. Täckningen är ju också. Så där, jag tror att jag ska bara fucka ur. Jag tänker ta lite utav 2N. Jag vill se skillnaden. Även om det blir liksom lager nummer 2. Så får ni leva med det. Den här är också mycket, mycket mer neutral. Än vad. Jag drar ut det med pensel. Ser ni skillnaden på mörkheten? Alltså jag tror att jag skulle kunna få båda att funka ganska lätt. För att jag, det är så pass lätt täckning. Men ser ni undertonsskillnaden eller? Det är löjligt på två neutrala så nära varandra. Jag förstår att en neutral färg inte ser likadan ut om man går upp ganska mycket i färgskalan liksom. Okej, den här ser nästan bättre ut på mig för att undertonen är bättre. Och den smälter därför in bättre. Gud, jag gillar inte alls svampen. Vad har de gjort med den här? Jag har ju ingen här. Nej, det här är en All I Am. Den är också röd. Jag har ingen här. Den kliar typ. Den är typ helt. Förstår ni? Den har typ textur på sig. Och det syns också på min bas. Vad händer? Hur som helst så kan jag säga. Nu är jag helt säker på mitt beslut. 2N är bättre på mig. Trots att jag egentligen upplever att den är lite för mörk. Så klarar jag det. För att den har så låg täckning. Förstår ni? Då behöver man inte ha en perfekt färgmatch när man har låg täckning. Däremot så är undertonen. Kommer inte ändras vare sig du har låg eller hög täckning. Ju högre täckning desto viktigare är all typ av färgval. Men jag gillar verkligen finishen. Har jag ingen spegel här heller. Snälla, det är ingen som har förberett sig alls för den här videon. Jag bara vaknade idag och bara kände den här jävla videon ska de få idag. Och sen har jag inte planerat något mer. Jag tar min lilla brynpalett som jag hade med mig. Oh damn.
Jag tror att det är den här svampen. Kolla min näsa. Lord have mercy. Vi ska se, jag ska inte. Jag vet bara inte om det är svampen eller inte. Så här ser alltså min bas ut efter applikation. Fan alltså, nu hade jag så fruktansvärt höga förväntningar igen. Bara för att jag absolut avgudar serum foundationen. Den har använt hela sommaren. Jag vet inte ens vad jag ska säga, vad tycker ni? Den ser bra torr ut på näsan kan jag säga. Ärligt talat så funderar jag på om det är den här svampen. För den är så rispig på ytan, förstår du? Det känns som en velvet sponge eller typ en, förstår ni vad jag menar? En svamp med lite texture. Gud alltså, det är nog kanske inte det. Jag tror kanske bara att den här foundationen igen är lite för torr. Jävla skit också! Oh ja, vi fortsätter lite. Första intrycket på foundationen är absolut inte dåligt. Superlätt att jobba med. Bländar ut jättefin. För, återigen, lätt täckning. Mindre chans för error kan man väl säga med färgerna. Jag skulle kunna använda båda. Jag föredrar 2N på grund av dens underton. 1N är alldeles för rosa för mig. Med det sagt, när jag är så här dunderblek som jag redan har blivit. För att det är september så skulle jag kunna använda båda för att det är lätt täckning. Hur många gånger kan man säga lätt täckning någon gång? Men på kinderna och så tycker jag själv att den sitter fint. Bara fint. Serum foundationen sitter amazing på mina kinder och så. Men här, näsa. I don't know man. Vi lappar på lite concealer. Jag gissar att den här lite, det är en Tarte Shape Tape Applicator. Då drar jag alltid av allt excess där. Jag har inte så mycket. Oj, den är mycket, mycket tjockare. Jag tar bara jättelite från där jag skrapat av. Den var mycket tjockare än vad jag trodde. Den här färgen är bra. Jag kan säga direkt att jag egentligen nästan inte behöver ha den ljusare. Men jag vill ändå swatcha färgerna för er, så jag tar den här också. Den där var alltså 2N, det här är 1N. Ja, den är ganska mycket ljusare. Och det här är då inte. Jag blandar ihop dem, jag vet inte vad jag gör hörni. Jag gör vad jag gör. Okej. Kom igen, blända fint nu då. Ja, hög täckning var det ju här, ja. Okej. Har vi en Tarte? Jag måste testa dem bredvid varandra sen. Tarte, jag är världens mest sålda concealer. Shape Tape. Ni vet att jag hatar, eller ni som hänger här vanligtvis vet att jag hatar Tarte Shape Tape. Åh herregud, kolla på min näsa. Kolla texturen. What? Jag har ju inte ens någon textur, var kom den ifrån? Nej men alla vet att jag inte gillar Tarte Shape Tape. Däremot så gillar jag verkligen Tarte Shape Tape Hydrate. Alltså jättemycket. Och de också släppte nu Radiance här nu, som vi ska testa supersnart. Men det här känns lite mer. Ja, jag vet inte riktigt. Väldigt mycket täckning i alla fall kan jag säga, kolla. Den ljusa är på tok för ljus för mig, det kan jag också säga. Jag hade valt 2N här också, för jag gillar inte en concealer som är för ljus. Nu ska jag ha, alltså den här svampen! Det här går inte, vad händer med den? Men gud, vad händer med den här? Va? Vad händer? Jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag ser ut som ett spöke. Varför har man släppt en så här fulltäckande concealer tillsammans med måste man dricka lite kaffe, jag tappar ju fan andan. Varför har man släppt en så här fulltäckande concealer tillsammans med en så lätttäckande foundation eller? Fattar inte. Och den här är inte på något sätt luminous. Och ser ni vad? När jag blandar med den här svampen, ser ni vart svampen har varit? Och jag vill säga att jag tog relativt, allt är relativt, lite concealer ändå. Svampmärken är ju inte att leta efter. Det finns ingen. De här marknadsför de ändå som inte. Jag förväntade mig inte världens lyster i basen. För att jag gjorde inte det, för att det inte är så de har marknadsfört den. Men den här concealern förväntade jag mig mer lyster av. Kolla när jag trycker på den. What the fuck. Jag förväntade mig lyster i concealern. Det här är.
nu ska jag göra någonting som jag aldrig orkar göra. Och det är för att jag hatar att tänka på saker. Jag måste gå och hämta Tarte Shape Tape. Vänta en sekund. Okej, okay. Innan jag då, jag har hämtat mina Tarte Shape Tape. För att jag har givetvis alltid hemma fräsch för referenspunkt. Åh gud, jag tycker också, det här är svårt att avgöra. Jag tycker att den här foundationen också kliar på mig. Men gud, kolla basnäsan. Jag säger bara det, så här, det här skulle aldrig ha hänt med serumfoundationen. Okej, jag tror inte att jag kan blanda den här mer. Jag tror inte att jag kan få den här att se bättre ut. Innan jag gör någonting annat ska ni få en sån jävla närbild här. Jag klipper över det här. En sån jävla närbild på hur foundationen ser ut. Nu ångrar jag att jag har sagt att det blir wear test. För att jag måste gå ut så här. Och jag ska ut bland folk. Katastrofområdena är... Kolla de här. Jag visste inte ens att jag hade fina linjer här typ. Kolla den här fina linjen liksom. Ögonen, näsan, vad händer? Kolla fina linjerna i pannan. Vad i helvete? Åh, kolla här. Vad händer? Snälla. What the fuck? Ja, ja, om jag trodde att jag skulle bli godkänd i affiliate-programmet efter det här så... Be om ursäkt Kaja, jag trashar inte era saker med flit, men jag vet inte ens vad det här är för någonting. Nu ska vi se då, här är foundationen, eller concealern. Jag tänker börja bara med att dutta lite här. Jag duttar ut bara en dutt. Och sen tänker jag då ta, det här är original shape tape. Jag har den för övrigt i färgen 2, eller 22N, light neutral. Boop. Nu ska vi se, och den stoppar vi ner. Och sen så har jag Tarte Shape Tapes Ultra Creamy heter den. Också i 22 neutral dusch. Och den är som ni strax kommer få märka, nu la jag dem kanske lite närmare. Den neutrala, eller den återfuktande, är väldigt mycket tunnare. Och sen här borta är då Tarte Shape Tape, den är mycket mycket tjockare. Ja, det här är Tarte Shape Tape. Ja, jag kan ju säga det. Och det här är inte nödvändigtvis något dåligt, det här är kanske bara personlig preferens. Men, det är väldigt många människor som är Tarte Shape Tape personer. Nu ska vi se så att jag inte blandar ihop dem. Det är den och det är den. Det är väldigt många människor som är Tarte Shape Tape personer, och är du det så kommer du att älska den här konsolen tror jag, för de är sjukt lika, och det kan jag bara säga utifrån swatcha och erfarenhet att de här är lika. Jag skulle också säga att de torkar ner på ett väldigt likt sätt. Där kan man också ge Kaja lite kram kan man väl säga, att Tarte brukade också innan de släppte systerkonsolerna marknadsföra Tarte Shape Tape som lystergivande. And on my dry skin, it is not. Vi tar bort de här. Besviken var ordet. Men vet ni vad? Jag går och swatchar, det ni redan har sett. Jag går och stoppar på resten av mitt smink. Klockan är 8:30 i inspelande stund. Och vi kommer börja wear-testet härifrån, här och nu. Jag kommer också visa er såklart vad jag har använt på resten av ansiktet. Och sen så kör vi ett litet wear-test idag. Jag får lassa ut som en liten torr panda bland folk. Okej, nu är sminket färdigt och jag har satt på bland annat... Oh, herregud. Pudret, det här är deras lösa Loose Glow Bronzer i Florence. Jag har använt deras Translucent Matte Powder. På läppen så har jag deras Mojave Lip Pencil. Och så tog jag deras Adore You Lipstick. Sedan har jag lite blush, eller mycket blush blev det tydligen, men det är... Deras Kaja blush i Raspberry Passion. Och sen på ögonen så har jag inte en Kaja produkt faktiskt. Jag har de här, det här är LO Cosmetics glitterskuggor. Det här är den blågröna varianten som heter Tease. Och de här är så jävla fina. Big up alltså. Och det är vad jag har på ansiktet. Och alltså den här basen ser riktigt jävla dålig ut. Om ni, jag vet att jag ofta får frågan så här, bara, varför köper du grejerna själv från Kaja, varför är du inte med på PR-listan och så. Det här är anledningen till varför jag inte är med på PR-listan. Eller är godkänt på affiliate-nätverket eller någonting annat. Det är skittråkigt att göra negativa recensioner, men det är ju såklart ett måste för att vi ska kunna konsumentupplysa på rätt sätt. Den här kanske passar någon annan väldigt bra, den här passar inte på mig någon bra. Vi ska se hur den håller upp under dagen, men jag ser bra. Kaukig ut runt näsan. På näsan ser katastrof. Jag har försökt att fixa lite här i pannan, men det lägger sig direkt i fina linjer. Jag ser as crusty och trött ut under ögonen. Jag ser allmänt fett sliten ut. Och det suger ju helt enkelt röv. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är jättebesviken. Jag trodde, alltså jag älskar som sagt serumfoundationen, så jag hade så höga förväntningar på idag.
And this is just not it, kan vi ju ändå säga. Men vi fortsätter våran drag och så får vi se hur det ser ut. Så här är vi alltså då första halvtimmen in. Jag vill jättegärna höra, eftersom jag är lite sen med den här videon, så är det kanske många av er som redan har fått hem den här. Och jag vill jättegärna höra era tankar nedanför. Jag måste också definitivt när jag kommer hem i eftermiddag titta på lite andra recensioner. Det är så många som har gjort en video på det här såklart. Skulle jättegärna vilja veta vad de andra tycker. I look crusty. Okej, nu står jag i det bästa ljuset i hela hemmet, nämligen våran matsal. Och jag filmar nu med min telefon, som ni förstår. Och så här ser basen ut alltså i naturligt ljus. Det är ingen sol ute, men det är molnigt men inte regnigt, om ni förstår. Så det är ganska bra ljus. Och basen ser, Fredrik såg inte vad, att basen såg dålig ut, eller hur älskling? Nej. Han tyckte att den såg bra ut. Det kanske är jag som är skeptisk, men kolla pannan här. Kolla var det ligger. Näsan ser bra krossig ut. Jag vet inte, det kanske inte ser så illa ut som jag tycker, men jag tycker det. Och jag tycker fortfarande det i det här ljuset. Men vi får väl se, det kanske, en del foundations är också finare under dagen när den typ smälter in och det blir lite så oljigt typ, att den liksom, att den mjuknar upp lite, kanske är det det för mig. Den här skimret är ju dödligt i alla fall, det kan vi vara överens om. Mm. Den här pannan är inte att läka med. This what it is. Jag vill bara säga att nu sitter vi i bilen, kolla vår fina lampa här. Den är väldigt fin tycker jag. Men nu sa Fredrik det, att nu ser han det, kolla min haka. Fint ju. Jättefint. Kolla våra laxer. Och nu snackar vi, nu har det gått då kanske ungefär 1,5 timme sedan jag applicerade foundationen. Så vi har ju ändå lite mer tid under bältet. Jag har ätit lite nu när jag var för läppstift. Jag kanske skulle tagit med någonting och applicerat igen. Men jag ska tydligen gå ut så här. Men kolla vad det har lagt sig. Och näsan och Lord have mercy. Vi är nu på, vad är vi på älskling? Vi är på Bakkeloppis i Nybro. Ja, och vi har gått här en stund. Det är ganska varmt och soligt så. Här ser du vad mina glasögon har suttit. Den är ju inte transferproof om vi säger så. Så här mycket problem brukar jag aldrig ha med att en bas sitter dåligt. Kolla under mina ögon. Kolla concealern under ögonen, Fredrik. Ja. Vad i? Och kolla i pannan. Alltså om du ärligt talat säger, den ser ju inte ut att sitta bra, eller? Nej, den sitter inte alls bra. Nej, vad är, kan du förklara? Nu hörde du lite vad jag sa, men kan du förklara vad det är som gör att den inte ser bra ut? Ja, men den lossnar. Han har liksom guckat upp sig liksom. Vet inte hörni. Det känns skit. Okej, nu är jag hemma igen. Vid mitt hus. Och vi har varit på loppis. Jag får övrigt köpa massa grejer. Nu är vi då alltså på timme 5-ish. På det här lilla wear-testet. Och förutom glasögonen. Vi kan inte vara för hårda. Ni ser att jag fortfarande har de här märkena. Så ser den fortfarande kaos ut. Det har inte blivit så mycket värre tycker jag. Sedan vi gjorde test. Eller liksom. Sen vi gjorde wear-testet för en stund sen. Men det är definitivt dåligt. Alltså jag vet inte hur mycket man ser. Här kommer min jättesätta hund. Och hoppar på mig. Oj då. Vänta, ska ni få se. Kommer hjärtat. Oj vad bra du har haft det hemma utan oss. Nej men alltså det är... Hon så kan du assistera mig lite, tack snälla. Så glad. Hej, nu blev jag distraherad. Men den ser inte så mycket sämre ut än vad den gjorde förut. Med det sagt så ser den inte heller bättre ut, vilket en del lite mattare foundations gör på mig generellt. Hur tycker du att det ser ut? Ja men så länge du har glasögonen på så är det rätt snyggt. Helt okej ändå. Från långt håll, ja. Ja, från långt håll så ser det okej ut. Nära något så match. Här var det lite bättre ljus nu. Jag skulle gå lite med hunden bara. Och här ser man verkligen. Alltså här kan man inte vara för hård. Där solglasögonen har varit. Det är ju egentligen solglasögonen fel. Men kolla här. Under ögonen. Kolla här texturen. Jag har ju liksom inte textur på de här ställena. Eller i alla fall aldrig någonting som jag tänker på. Det är inget fel att ha texturen där. Jag gillar bara inte när det framhävs så mycket. Och inte ens så här. Du vet det är lite småsoligt här. Så ser saker speciellt bra ut. Så vad säger du Hallisen? Vad säger du? Den är inte bra. Nu springer jag och kissar Halli. Oh, Lord have mercy hörni. Ni kommer alltså, det har gått närmare 7 timmar. 6,5 timme kanske ungefär. Sen det här wear-testet började. Jag vill att ni tänker bort lite precis det här. För att det är ju ändå att jag har haft solglasögon och inte liksom varit speciellt försiktig. Jag pudrar alltid lite grann på
insidan utav mina solglasögon på det. Men det var också ganska varmt och svettigt ute. Så det här kan jag inte säga allting. Min näsa dock ser katastrofisk ut. Alltså, Lord have mercy på den här näsan. Jag ser så jävla torr och crusty ut på hela fucking ansiktet att jag vet inte fan. Om jag ska vara helt ärlig, jag gjorde ju ett nytt test på It's Iconic foundationen som jag avskydde runda 1. Har ändå tyckt helt okej om, jag använt den en del i sommar. Jag älskar att jag öppnade min cola men glömde bort att dricka. Som jag liksom tycker ändå är helt okej. Älskar ju serumfoundationen och BB-stycket, de är svinigt bra. Det här är en jättebesvikelse måste jag säga. Jag ser fram emot att testa concealern med andra produkter än Kajas. Eller framförallt typ den här concealern tillsammans med serumfoundation eller så. Men jag ser fram emot att testa dem med någon annan än Front Row Foundation. Och jag är sad to say att jag inte tror att du kommer tycka om den här om du inte har väldigt väldigt oljig hud. Eller gillar en väldigt, väldigt matt look. Men jag vet inte. Jag har småtjuvat lite recensioner nu efter att jag applicerade idag. Och recensionerna generellt verkar ju vara positivt för det här släppet. Så det kanske bara är jag. Maybe it's Maybelline så att säga. I don't know man. Det här är i alla fall inte min jam och... sen har jag inget mer att säga till om det. I'm sorry girls, boys. Alla andra. This is not for me. Jag har inget mer att säga. Jag vill jättegärna höra alla era tankar nere i kommentarsfältet. Och som sagt, jag tävlar ut 1000 kronor i presentkort. Gånger 2. Så att 2 utav er får chansen att. Så att 2 utav er får chansen att vinna. Och köpa era egna produkter. Nu är jag svintrött och ärligt talat rätt jävla besviken. Det här är också jättekonstigt. Jag måste testa den här svampen med någonting annat. Men den här känns verkligen ingenting som de gamla. Jag vet inte. Jag måste gå upp och hämta en sån och känna. Jag vet inte. Jag har älskat Kajas vanliga svamp så jag vet inte riktigt vad de har ändrat på. Alltså det här. I don't know man. Makes me sad actually. Tack för idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.